Tjena, idag ska vi öppna en ny adventskalender och det här är en liten bonus för det här är NYX Professional Makeup, deras 12 luckor med 12 stycken läppprodukter. Jag frågade er när jag öppnade NYX vanliga adventskalender, som för övrigt var jättetrevlig, missa inte den på kanalen, om ni ville se den här 12 dagars kalendern med läppprodukter, och det ville ni. Så jag tänkte att jag skulle göra det. Jag har beställt den här och bara sett den på Look Fantastic hittills, så jag lämnar en länk till den här redan, för det här kommer nog bli en läppstiftsälskande dröm. Den här kostade runt 300 spänn tror jag, skitbra. Speciellt eftersom det är så mycket roliga läppprodukter här i. Jag bestämde mig också efter att jag gjorde förra videon, för att ni verkar tycka om det så mycket, att tävla ut en full size NYX adventskalender, alltså den vanliga storleken. Så det inlägget ligger uppe på min Instagram redan om ni vill tävla lite. Och det tycker jag definitivt att ni ska göra. Nu tänker jag att jag börjar. Det är ingen idé att sätta ner den här nere för den är så liten. Men jag börjar helt enkelt här med lucka nummer 1 i NYX lilla adventskalender. Och i första, oj, jag kommer behöva min pincett som jag har slarvat bort nu då. I lucka nummer 1 så är det ett buttergloss, och det är ett buttergloss i Angel Food Cake som är mörkare rosa, jättefin rosa. Det hade passat perfekt till min något slitna men väldigt fina ögonsminkning. Super fin tycker jag, älskar butterglossen ifrån NYX, jag tycker det är en av NYX absolut bästa produkter. Så jättekul, och som sagt det är ju bara läppprodukter i den här. Och jag ska försöka att inte spoila den stora NYX kalendern om ni inte har sett den tidigare. Men vi ska se, i nästa lucka så är det i alla fall Sao Paulo, deras soft matte lip cream då i Sao Paulo. En ganska skrikig rosa måste jag ändå säga, i den här mattformulan då, och formulan är, i brist på bättre ord, tänk att det är som att någon har gjort ett matt flytande läppstift och lagt i lite olja. Eller förstår ni? De är liksom inte lika, de är inte helt transfer proof, men de är jättebekväma och sitter väldigt fint väldigt länge, men inte riktigt lika länge tycker jag då som ett traditionellt flytande läppstift, men jättetrevlig. Så det var ju en fin färg, de skulle matcha varandra också jättefint. Lucka nummer 3. Där är det en lip oil, och det är en lip oil i Sheer, som är en, det här är också en av mina favoritprodukter ifrån NYX. Och det är ju, läppoljorna är typ, jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva det, för först är de ju väldigt återfuktande givetvis. Sedan är de också väldigt mjukgörande, och jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva dem, men de är inte kladdiga på det sättet att de går ihop, men de är rätt slippen slidiga så de kan glida runt en hel del. Men väldigt mjukgörande och återfuktande. Jag vet inte vad mer jag ska säga, det är inte, en läppolja är inte som ett läppglans, även om det ser ut som ett läppglans. Hänger ni med? Vi fortsätter till lucka nummer 4. Där har vi ett matte lipstick ifrån NYX. Jättebra att de byter mellan olika formulas. Det här är perfekt om man inte har testat några läppprodukter ifrån NYX tidigare. Det här är ett matt läppstift i färgen Natural ifrån NYX. Jättefin, lite mörkare rosa. Hade återigen passat jättebra till den här ögonsminkningen. Tycker ni inte det? Lucka nummer 5. Lucka nummer... Oh! Red. Det här fick vi ingen, den här varianten fick vi inte alls i den stora kalendern, kan jag spoila. Det här är NYX Liquid Suede Cream Lipstick, så det är ett flytande läppstift kan man säga, men det är inte nödvändigtvis alltid matt eller vad man ska säga, utan det är som ett flytande läppstift. Och det här är ifrån Kitten Heels, jag tror inte att jag har den här faktiskt, jag ska inte röra den, jag ska bara öppna den. Jättefin klar röd. Och älskar formulan på de här. Jag har en som heter någonting på S, undrar om, en ganska neutral. Jag undrar om den heter Sandstorm kanske. Jag är lite osäker på om det är de här. Svinbra i alla fall, som jag har använt jättemycket. Sen har jag också Stone Fox tror jag den heter, som är den gråa. Jag vet att det känns konstigt med ett grått flytande läppstift, men den är så jävla vacker. Älskar formulan på Sweden. Jag tror nästan nu mer att jag föredrar Sweden framför matte lip butters. Inte för att det är något fel på dem, jag tror bara att jag personligen föredrar det. Lucka nummer 6 är det ytterligare ett buttergloss, och det är ett buttergloss i färgen pralin, som är en lite mörkare brun. Jävlar vad snygg den här skulle vara. Den här kan få flytta in hos mig tror jag. Absolut fantastisk färg på ett läppglans. Väldigt chokladbrun. Eller inte riktigt klar. Så fin i alla fall. Lucka nummer 8. Där har vi ett till NYX Liquid Suede. Whoop. Och i den då, så den heter Tea and Cookies. Det ser också ut som en ganska mavig. De är ganska,
Alltså, om vi säger de här, de fyra första och den här är ju allihopa ganska rosa. Men de är inte Barbie-rosa eller skrikrosa på något vis, utan de är typ mer mav eller lite mer smutsrosa, vilket passar på väldigt många hudtyper. Eller hudfärger menar jag, förlåt. Så kanon. Det står warning, flammable. Man, och du ska inte ta den här på dig om du ska gå ut och ta en sigeluring. Lock nummer 8. Oh, det här tror inte jag att jag har testat någon gång. Eller lip oilen har jag ju obviously gjort det. Det här är sheer lavender, som är lite åt det blåa hållet. Jag har för mig, jag undrar om det kanske var NYX kampanj som hade det, att den här är gjord för att man ska få lite vitare tänder. Jag har ju ganska gula tänder, jag kan ju tyvärr inte göra någonting åt det, eftersom jag har så mycket problem med mina tänder, men jag ska inte bleka dem eller så. Det här kanske skulle vara en bra grej blott alltså. Spännande, kul med en lip oil som inte jag har. Lucka nummer 8, där är ett butterglass. Och det är ett butterglass i tiramisu, som är en av mina tiramisu. Svin, fin färg, passar på väldigt, väldigt många olika färger. 10. Där har vi ett matt läppstift, och där är alltså NYX Professional Makeups matt lipstick i whipped caviar, som är också den här smutsrosa, jävla fin. Så fin. Jag är glad att det var ett rött ändå, eftersom det ändå är en julkalender eller vad man ska säga. Lucka nummer 12. Perfekt för läppstiftsälskare. Nej, det här är inte lucka nummer 12, det här är lucka nummer 11. Och i lucka nummer 11 så är det en soft matte lip cream i Roam. Också lite mörkare. Den är inte riktigt rosa tror jag. Den här drar nog brunt på mig. Men en lite mörkare variant som är jättefint i hösten. Och det är ju de här samma då, soft matte lip creams. I lucka nummer 12 så har vi ett matt läppstift i rött givetvis. Och det är den här röda, och den här heter då Perfect Red. Och den har vi pratat om innan då. Så fördelningen är alltså 3 stycken traditionella matta läppstift i 3 jättefina färger. Sen är det 2 stycken läppoljor som är fantastiskt bra formula. Sedan har vi några buttergloss. Det är 3 stycken buttergloss från rosa till brunt. Och sedan har vi 2 stycken soft matte lip creams och 2 stycken lip suedes. Så formulamässigt så är det mellan 2 eller 3 då olika, och det är jättebra. Ni får inte direkt någon sammanfattning här mer än att jag sammanfattar dem så. Så det är 2-2-3-3. Eller 2-2-2-3-3. Och det tycker jag är en jättebra fördelning. Jag tycker att det är en bra fördelning mellan rosa, brunt och rött. Så jag tror att det definitivt finns någonting för alla här. NYX gör som sagt jättefina läppprodukter. Så jag tycker definitivt att ni ska checka in om ni inte redan gör det. Speciellt till ett så här billigt pris. Så är det ju väldigt svårt att slå det. Väldigt söt liten kalender också. Väldigt lätt att öppna luckorna. Inga som helst konstigheter. Den här tar inte heller någon större plats. Antingen köper ni hela och river upp den som mig, för att testa lite goa läppprodukter ifrån NYX. Eller så har ni den för att skaffa lite nya läppstift under julmånaden. Eller holiday liksom. Tack så mycket för att ni tittade på den här. Jag hoppas att ni tyckte att den här lilla extra videon var rolig. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!